gatan har jag bara fått kärlek. Snabbanke! Så man glider upp med riktigt duktig. Pengar! Cash, cash, kontanter. Det är det det handlar om. Det handlar om snabba cash. Så man glider omkring med riktigt duktig flash. Snabba cash. Alla vill ha cash och mer cash får du lättare än. Snabba cash. I klubben bränner man de som brajare som väcker sitt här. Snabba cash. Det är vad det handlar om. Beckna och sen packa sister. Snabba cash. Alla vill ha så mycket det kan få när det kommer till pengar. Snabba bilar, flott hus och pengar. Rättfärdiga många handlingar. Att ha cash ger frihet, ger trygghet, det är en nödvändighet. Utan kontanter kanske man går på någon fattig mans diet. Så det gäller att fixa cash. Fixa bara, fixa blues. Fixa så att alla kan bygga på sina stora eller små egos. Vad det gäller att ha för att klara sig bra i vårt system. Ju mer dess bättre, eller hur? Rutan cash blir det problem. Och med snabba pengar leker livet om så bara för ett tag. Snabbt fånget, snabbt förgånget, sen längtar man till den dag med snabba cash. Så man glider omkring med riktigt duktig flash. Snabba cash. Alla vill ha cash och mer cash får du lättare än. Snabba cash. I klubben bränner man de som brajare som väcker sitt här. Snabba cash. Det är vad det handlar om. Beckna och sen packa sister. Snabba cash. I den kriminella världen kan pengar ha samma värde som liv. Det lär du dig snabbt om det är den världen du vill spendera din tid. Och när tiden går kan du börja byta krigshistorier med andra som har kommit in i kampen om territorier. Och som sagt cash på mänsklighetens värld och gå runt. Man kan komma långt som Donald Trump på allt för sedelbund. Men att hålla tyst om belopp är mer eller mindre en grundregel. Men du kan visa din vind i segel när du får snabba cash. Så man glider omkring med riktigt duktig flash. Snabba cash. Alla vill ha cash och mer cash får du lättare än. Snabba cash. I klubben bränner man de som brajare som mäcker sitt här. Snabba cash. Det är vad det handlar om. Beckna och sen packa sister. Snabba cash. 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 Det är dags för Paul Pinto att fixa lite. Snabba cash. Exakt,